Hej och välkommen till En plats under solen. Jag heter Tatjana och idag ska jag berätta fortsättningen på mina soddar i avrobetar i såna där plast toapappersrullar, snäckor som jag kallar dem. Det hade gått 2 veckor och nu har de stannat av i tillväxten, vilket innebär att de börjar sakna näring. Och de behöver utvecklas vidare. Så nu ska jag fylla på snäckorna med jord. De kommer att bli mycket större. Men de fortfarande ryms i en yoghurtburk. Men tyvärr, som ni ser, den där yoghurtburk är ganska hög. Och så det blev ju lite bökigt att sätta den dit. Så jag använder vanligt köttfärslåda. Man kan använda även sådana där kvarburkar. De är ganska låga, så att de är också bra att ställa i. Jag har sett på Facebooken att många hade provat göra det. Jättekul, spännande. Alltid roligt att någon tar över och försöker testa. Det är inte säkert att alla ska komma och tycka om den metod. Den kanske lite bökigt, lite... Men det är var och en. Det är kul att prova, kul att testa och se att det här passar mig och det här passar inte mig. Så för vissa frön tycker jag att den metod passar mig. Men inte som till exempel tomater, paprikor, chili. Det gillar jag inte. Då blir de alldeles, de ska stå alldeles för tätt med varandra. Och nej, det tycker jag inte om. Där har jag... Ska vi se, flytta bort den där. Där har jag satt zinniafrön. 28 mars. Idag är det, idag? 4 februari. Oj, 4 april. Februari. Så det hade gått 5 dagar. Och nu har de blivit ganska stora och fina. Många frågar, ja, vad gör du sen? Hur länge du förvarar? Just då, senior. Jag hade lagt jord i den där rulle och haft den några, kanske 1 eller 2 veckor. Men sen jag skolade om dem. Jag hade, det var ju test, bara några frön som grodde. Och jag satt dem i den där, så skolade om i små krukor. Nu är det dags, nu har de kommit upp lite grann. Nu är det dags, jag ska fylla på jorden ända till första hjärtablad. Så, och de var sådda 20 mars. Så ser de ut idag. Nu börjar det komma här första karaktärblad. Jättekul. Så de där kommer jag också fylla på med jord. Och ha i snäcka ett tag till. Vi får se om de kommer att fortsätta att vara i snäckan ända fram tills det blir dags att plantera ut. Vi får se. Bo i Norrland, i Skellefteå, zon 5. Så i natt var det minus 7 grader. Så det var ganska kallt. Men i växthuset, jag har inget värme i växthuset. Men jag har en sån där kuvös som jag gjorde. Täckte med plast och fiberduk. Och där, som det var nu minus 1,5 grader. Och då i den kuvösen hade jag plus 9,5 grader. Så där kan de snart kanske stå. Om ett par veckor eller så. Jo, vad gör man nu? Då tar jag den där snäckan. Nu är det en del säger att vissa sådder ska man, eller kan man, eller ska man klippa till rötterna som sticker ut. Och det får vissa plantor, gurkor, det har jag inte provat. Om man klipper bort, då börjar det bildas bättre sidorotsystem. Så det ska jag prova. Jag har ju 4 rullar, så jag provar. Får se
jag klippa på två rullar och på två ska jag inte klippa. Så det är faktiskt nu innan vi rullar ut den är ganska smidigt att klippa bort. Och hoppas att sidorotsystem ska börja utvecklas bättre. Som sagt, det har jag inte provat tidigare med robeter, så jag vet inte. Det är experiment. Och det som jag sa, prova bara lite grann. Så nu provar jag med två där jag klipper till rötterna med två olika sorter. Och två rullar som jag har kvar. Jag ska inte klippa till rötterna och se vilken som blir bäst eller sämst eller lika bra. Då tar jag bort etikett och tar bort gummiband. Oj, blir det lite blöt. Och så börjar jag, då ska vi se. Ändra kameravinkel. Rulla ut den. Jag har tagit en sån där från jobbet, de slängde kontors. Alltså det är pappers, får se. En sån där perm eller papperförvaring. Den är faktiskt ganska bra. Den är högkant på ena sidan och så går den ner på andra sidan. Så den tycker jag är jättebra att använda när jag skolar om mina plantor. Och då gillar jag den där kanten så jag sätter den mot kanten, nedre delen av rullen. Och sen börjar vi rulla ut försiktigt och så hjälper vi till när de trasslar ihop sig. Jag har gjort en snäcka nu innan jag filmade och som sagt, en del har inte grott. Ni ser här. Och det är alltid så med fröna, tyvärr. Så de där gamla, eller de som är inte grott, då slängde jag bara. Och från en, ser ni här. Ska vi se. Försöka sätta lite där. Här kom ju tre stycken istället. Och här kom ju också tre. Så de kommer jag sära eller separera. Och så sätter jag på de där tomma platserna. Där det har inte grott någonting. Några av dem har jag bara slängt. Svagaste. Då ska vi se. Kanske det kommer att bli ganska lång video. Men... och lite försiktigt, för den kan vi slänga bort. Så, nu har den lossnat. Ni ser. Och då sätter jag den hit på tomma platsen. Och då försöker jag sätta in den lite längre ner. Den där, nej, den gick ju av. Den kommer jag att slänga. Här var tomma. Det var inget heller. Så de tre ska jag prova. Försiktigt ta isär. Så. Ni ser. Syns det att på sidorna börjar komma nya rötterna. Och nu när jag klickar ner det. Så jag stimulerar att de där på sidorna. Rötterna ska utvecklas vidare. Så jag sätter inte så nära varann. Ungefär 2 centimeter. Nu ska vi se om vi kan ta dem utan att skada. Ja då, inga problem. Så. Nu tror jag det blir bra. Jag behöver inte så värst mycket. Som ni såg så satte jag kanten nära min rulle. Sen tar jag, just nu tar jag blomjord. Det ska inte vara planteringsjord, det blir för starkt. För mycket näringsämne i den. Och så sätter jag på ungefär 1-1,5 centimeter jord. Jag känner av och försöker ta bort såna där pinnar och hårda delar.
för att när vi ska rulla in, de ska inte skada papper. Ibland kommer ju stenar och andra, den där, kolla, vad stor och hård. Den ska gå till kompost. Så fortsätter jag på. En och en halv centimeter. Så jag försöker trycka till så den ligger på. Här uppe blir det inte så värst jämnt kant, så den kan man fylla på sen när vi rullar färdigt snäcka och lägga jorden på efterhand. Så trycker jag till lite grann. Sen tar jag min favorit sprayflaska. Och blöta ner jorden, inte så mycket, lite grann. Och så tar jag försiktigt och börjar rulla tillbaka. Inte så värst lös och inte så hårt heller. Så, och ni ser kanten, den tar emot och det blir bra för botten. Så. Sen kan man trycka till underifrån när den är klar. Lite geget, lite smutsigt, men det är värt, tycker jag. Då flyttar jag på den. Har man mycket, och det ser här, har inte grott nå. Alls. Då ska vi se, jag skulle behöva sätta någonting. Jag tar emot att den ska inte rulla ut. Så. Det här. I princip. Men det ser ut att den kommer. Men jag kommer att slänga dem. För att jag ser här. Är två stycken. Som jag kanske kan dela på. Japp. Jag lägger i jorden här och snurrar. Det är bra ibland när man har mycket plats, men nu. Oj, förlåt. En kamera åkte iväg. Så. När jag filmar då kan jag inte använda hela köksbordsyta. Och så nu när den börjar komma ut ovanför kanten, då trycker jag till med fingret här i botten. Jorden pressar till lite grann. Nu ska vi se. Jag vill rulla ut och se här. När det kommer flera från en frön. Så jag kan ta och fylla i tomma platsen. Här har vi tre stycken. Ska vi se. Tar dem försiktigt så jag inte skadar. Japp. Lägger jag in. En här. Ska vi se vilken som. Den där kan vi dra. Så. Skulle behövas en till. Här hittar jag. Som var två. Så. Som sagt, inte girig. Det blir ändå ganska många arbeten av dem. Jag kanske får inte ens plats med dem allihopa i trädgården. Och så fortsätter jag fylla på jorden. En och en halv centimeter. Arbetarna jag har gjort det tidigare, de kommer att bo i snäckorna ändå. Fram tills jag ska plantera dem ute i trädgården på sin växtplats.
kan hända att om en månad, man ska säga, jag ska fylla på mer jord. Göra det lite tjockare, kanske 1 centimeter till. Men jag tror att det skulle klara sig ganska bra. Så, trycker till lite grann. Sen andra gången när vi ska fylla på jorden, då kanske kan man ta planteringsjord. Trycket, förlåt, jag måste pumpa lite. Nu när de ska bo i sina snäckor med jord, då i botten av nya lådan, om det är jordgubbsburk eller om det är köttfärslådan eller någon annan låda, det ska inte stå vatten i botten, men man ska vattna dem lite då och då så att jorden torkar inte ut i själva snäckan. Då sköter man precis som vanligt sina sticklingar eller sina såddar. Det är bara en kruka i miniformat eller annorlunda format. Nu ser vi här, det är ganska okej. Man kan ta bort de där fröna om man vill. Det är inte så viktigt. Ibland lossnar de inte. Så. Sen om nu är det jord. Och det är oftast man säger att jorden finns näring som räcker till 2-3 veckor. Så det behöver ni inte gödsla. Gödslar ni för mycket, då kan hända att de börjar utvecklas alldeles för fort. Och då blir det ju som, de blir alldeles för stora. Beroende på var ni bor och hur varmt det är ute. Och när ni kan sätta ut plantorna. Så jag i princip, jag gödslar ingenting. Vi får se hur länge de kommer att stå hos mig. Annars kommer jag att filma något nytt. Så. Och så fortsätter man rulla. Och så som ni ser, jag trycker till lite grann här. Jorden där nere. Den plattas till. Och den kommer inte faktiskt falla ur. Nu är den så pass blöt och pressat. Och tryckt. Den kommer att hålla sig väldigt bra. Så, och så flyttar vi lite till. Nu är det sista. Här ser vi 2 stycken. Kan vi separera. Sen, som sagt, som ursäkta, det hade hänt något med min kamera så det blev ju stopp. Så nu lägger jag till fortsättningen. Som jag sa att de där kommer att leva i sina snäckor fram tills den ska ut. Jag gödslade inte något, jag tror förra året, mina rabatter. Och de klarar sig ganska bra. Nu ser jag, här är 2 och jag har fullt, den slänger jag bara. Då tar jag starkaste, lämna och ta bort den andra. Samma här. Jo, sen när jag ska plantera ut dem, då rullar jag ut och så bryter bara. Alltså den kommer av jorden gå och dela sig av sig själv väldigt bra och så. Tog jag upp bara, nästan som från, vad heter de där pluggarna, de är så höga och långa, djupa, så det blir bara, man bryter av lite grann jorden och så tar upp och så lägger man i jord. Nu börjar det bli klar. Jag hoppas att ni förstår principen. Så ni kan fortsätta med era
snäckor som ni hade sått med andra frön. Som jag sa, inte alla frön passar bra i den metod. Men vad heter de? Det var någon som hade skrivit tagetes. Ja, perfekt. Det gjorde jag förra året också. Satt tagetes i de där snäckorna. Men sen när de blir ganska stora, då skulle jag dem om i små krukor. Morötter tycker jag inte att man ska plantera på detta viset. De planterar jag direkt in i jorden, ute. Så. Oh, nu blir den stor. Som sagt, när ni använder den där plastrulle, använd inte mer än en meter. För då blir det jobbigt. De blir ganska stora och klumpiga. Så en meter är lagom storlek. Med tanke på hur man ska hantera och lägga jorden sen. Så. Nu är snäckan klar. Efter jag hade pratat med er så ska jag fortsätta. Lägga jorden i de två eller tre andra snäckor jag har. Så. Så jag försöker trycka ner. Man kan pressa in. Som ni ser nu på uppifrån. Det blir lite tomma rum. Så man kan fylla på med lite jord i efterhand. Men det brukar ge sig. Så försiktigt med gummiband så inte förstöra. Och som sagt, sen är det bara vatten som vanligt. Eller underifrån eller uppifrån. Försiktigt med en sån här sprayflaska. Så. Och här ska jag också fylla på och skriva att här har jag klippt rötterna. Så. Och då ska jag sätta den i min köttfärslåda. Jag kanske ska hitta någon bättre låda sen som passar. Som tar inte lika mycket plats. Det var en kvinna också hade frågat mig. Ett skott. Och det har faktiskt, jag har inte provat förut. Så nu var det 30 mars. Jag hade provat sätta in några ärtor. Vanliga gula ärtor som jag köper för matlagning. Och då hade jag 70 cm plast i längden. Och det rymdes 40 ärtor. Ungefär 2 cm emellan. Och då har jag lagt två lager papper. Sen ärtorna. Och sen en lager papper till. För att annars ärtorna, de är så pass stora. Så de börjar snurra sig iväg. Så nu är det 5 dagar. Som ni ser. Här ni börjar komma ut. Som sagt, jag har vatten hela tiden, lite grann, 5 mm ungefär, 1 cm. Så de mattas. Så det här är experiment. Och bara för att också prova på er som är intresserad av den metod. Som sagt, 40 ärtor på en sån liten burk är ganska kul och mycket sparsamt. Så, nu hoppas jag att jag hade besvarat på några av era frågor. Kommer att spela in flera videor. Funderar faktiskt ikväll att köra livesändning. Och prata och berätta lite grann om mig själv. För att för det mesta ni ser mina plantor och inte mig själv. Så det är kanske intressant för er. Att veta vem jag är. Hur allt hade börjat för min odling och så. Där är ju penséer. De ska också planteras i utekrukor. Vet inte om jag ska våga dem sätta ut än. Det är fortfarande minus 1 ute.
Och det är kanske inte så värst bra att sätta ut dem första gången när det är minusgrader ute, så jag får vänta tills det blir lite varmare. Tack för att ni tittade på mig. Följ min kanal En plats under solen. Tyckte ni att videon var bra, sätt tumme upp. Jag kommer att lägga in länk till föregående video där jag visade hur jag sådde fröna från början. Och på återseende. Tack och välkommen åter. Hej då!